YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal! Idag ska vi spela en riktigt jävla ball hide and seek. Vi är på en sjuk piratö som är tvärbra byggd, massa gömställen. Vi kommer få guld när vi dödar folk, så kommer vi fixa bättre vapen och allt det där. Och vi spelar med 50 spelare som gömmer sig och det kommer bli skitballt. Vill ni ha en chans att vara med i såna här videos? Se till att gå med i min Discord, tumma upp videon, prenumerera om ni inte redan gör det och använd Kevster under Sport Creator om ni gillar mig och det jag gör. Tack så mycket till Noel Gaming som har gjort den här kartan. Vill ni kolla in han så ser ni Twitter där uppe. Och allt det där. Han är asgrym, så vi kommer spela fett mycket bra hide and seek framöver. Kolla färdigt på videon, kommentera ert epicnamn, gå med i min Discord, kommentera vad ni tycker om kartan, så ska vi köra rakt in i videon nu. Nu kör vi YouTube. Tju! Jävlar. Vet du hur svårt det kommer vara att hitta alla, eller? Vad fan ska vi börja? Jag såg någon här. Det är lite fusk. Oj, va? Farligt! Någon är en busskampare, eller? Nej. Där var en till jävel. Cykeltoken! Woo! Om ni ser någon på YouTube så måste ni kommentera. Och glöm inte att skriva vad ni tycker om kartan. För alltså den här kartan är fan next level. Du. Hej! Didrik! Woo! Didrik. Vad fan gör du? Hallå, kan du sluta förstöra, eller? Så är det Säcke som sitter och förstör. Här måste någon sitta. Här är fiskjävel. Hittad! Malte! Jaha. Det känns som att det är dags att åka tillbaka och fixa mer vapen, alltså. Ska vi ta med oss lite stinks, eller? Det här vapnet ska vi använda sen när vi känner att det börjar gått för långt, alltså. Så nu ska vi göra så här. Oho, ser ni hur sjukt den här kartan är? Kan man gömma sig där borta med? Fan, vad svår bana. Här sitter någon, jag svär. Jag sa ju det. Man kan gå igenom folk nu så det är jättelätt att missa folk. Vilken sjuk jävla bana. Har ni sett någon YouTube eller? Den här är fan sjuk. Jag måste snart hitta det, alltså hämta det här geväret. Där man ser folk. Alltså fan, alltså kommer inte jag hitta något. Den här är ju helt sjuk. Den här är den seeken ju. Här inne sitter någon, jag svär. Nej. Rift! Found ya! Okej. Är den här? Okej, jag måste nog tillbaka, alltså. Fy fan. Den här hide-seeken är för bra, alltså. Okej. Nej, men jag måste typ göra så här, alltså. Okej, kolla nu. Da-na-na-na. Va? Jag ser ingen i alla fall. Jag ser ingen ändå. Nej, den är väl svår. Jag trodde inte den skulle vara svår. Ja, det är för jag inte tittar rätt. Det är dock lite skumt att jag inte ser någon YouTube, eller? Är det någon jag varit nära som var så här, jag varit riktigt nära? För jag menar, det borde ju sitta folk överallt, eller? Du är blind. Är jag blind? Ja, du var nyss bredvid mig också. Var fan sitter de? All right, jag vet vad vi ska göra. Jag vet vad vi måste göra. Vi måste ta hjälp här nu, tror jag. Alltså man ser ingen här. Har alla hittat något så här sjukt jävla gömställe eller? Nej, inget särskilt. Inte. Kan hända. Ida och lock this. Där. Anonymous. Vänta, det måste vara folk här. Här tror jag folk sitter som galningar. YouTube, har ni sett dem eller? Jag kände på mig att ni satt på såna här kampiga ställen. Tänkte bara sitta någon där ute på ön. Vi får hämta lite hjälpmedel, YouTube. Vi måste hämta hjälpmedel. Vi måste göra så här, alltså. Vi måste köpa en jävla massa såna här. All right. Och så köper vi... Ja, all right. Nej, men nu kör vi. Vi ska bara scouta lite.
Man ser inte en någon. Se. Trofé! Jävlar vad sjuk! Oh my god. Dykardan, alltså den här hide and seeken var sjuk. Man, det här är första gången på 150 hide and seek videos där vi måste ha... Alltså så här, alltså va? Okej. Åh, jag dödade någon! Jag dödade två! Jag dödade tre! Vad fan satt ni? Vad satt ni? GG. GG. Alltså, jag måste använda saker. Vad fan, alltså vad satt ni? Satt ni här eller? Nej? Det är ett litet rum så här man går in. Hur fan kommer man in i det då? Det är bakom ett kolobot. Här eller? Nej. Ja. Vid trappan. Under. Oj, ja. Hittar ni det här gömstället? Jesus Christ! Alltså, all right. Vi måste tillbaka. Alltså, den här hide and seeken är helt flippad alltså. Ja, vi tar med oss 6 sådana nu. Nu kör vi. Vänta, jag ska bara kolla. Alltså YouTube, det här är den sjukaste banan jag har sett alltså. Det är, så här dock skulle vi inte haft såna här alltså vapen och grejer, då hade vi aldrig klarat den här. Vi har 16 kills så det finns hur många som helst kvar. Det här blir kul för Moggo att klippa ner sen. Selma! Hur hittade du mig? Selma, är det lilla syster Selma eller är det Selma? Nej, det är jag. Vem var det som så hittade mig då? Som skrek precis när jag dödade dig. Kester, hur hittade du mig? Det var typ perfekta stället. Ja, var det det? Jag ber om ursäkt. Erish! Nej, det här är så jävla svårt. Alltså, vi ska sula ut en sån dit och bara kolla om någon sitter där. Oh, komjölk! Nej, det här är ju sjukt. Kan någon ha gått ut hit, eller? Vilken jävla sjuk är det? Där sitter vi fan än. Här satt han och softade med händerna och allting. Här satt han, tomme fan, och softade. Du skulle inte ha rört dig. All right. Vi har hittat 22 pers, så det är många kvar, alltså. GG. Du skulle inte ha rört dig, Rocket. Jag hörde dig röra dig. Rocket, okay, större. Jag är faktiskt bara... Du blir... Nej, Cesar! Va? Var sitter ni? Nej, för fan. Ja, ni har hoppat i hålet här. Vilken jävla jobbställen. Jag hade aldrig hittat er om inte jag haft stinks. Det kan vi ju säga i alla fall. Revolver satt i slottet! Undrar vem som vinner det här? Ja, det är jag. Chaotic Demon! Fan i mig! Va? Jag måste ha stinks alltså, det går inte utan stinks. Josef! Vad fan är det för gömställen? Vad fan ska jag hitta er? Okej, svara på det här bara. Är det någon som är på den här ön jag är nu eller? För annars ska jag bara skita i och kolla här. Det är ingen som är här va? Vilmer, det var dig jag sprang på innan. Var fan sitter resten då? Här kan ingen sitta, det går inte. Päronet! Man kunde fast sitta utanför kartan. Kartan går vid bojarna. Aha. Oj, oj, oj. Det är ett gäng kvar alltså. Hur fan? Alltså det känns sjukt. Nej, det här är inte bra. Jo, vänta. Åh, vad tur jag har. Vad? Vad hade ni tittat YouTube? För jag menar, det känns som att jag har tittat överallt. Vad fan ska jag titta nu? Ni kan säga när det är varmt, okej? Okay? Alltså, det är jättesvårt. Till och med när man har grejer, det är hur svårt som helst. Nej, du satt kvar, Riggs!
Nej, fan vad bra att ha det där skinnet. Det är så jävla fusket på hide and seek alltså. All right, ni andra säger när det är varmt. Så får vi se om vi lyckas hitta lite fler av YouTube. Okej, är det varmt här borta? Nej, här borta är det kallt som fan va? Ja, här borta måste det vara kallt som fan, okej. Är det varmt nu? Nej. Hon sa att det var kallt. Ja, hallå, Kefsi, jag har inte rört mig. Det är någon som säger, oh! Det är någon, exakt, då ska vi ta den grön skin, din lille fulis! Nu var du igen, och där var du närmare. Ja, va? Ja, säg det när jag hoppar, ditt jävla as. Okej, YouTube, nu börjar vi närma oss slutet. Det är några kvar. Jag vet inte fan vad de är, alltså. Vad fan stod ens när jag var nära dig? Jag fattar ingenting. Det är ganska varmt. Inte nu längre. Är det varmt här, säger du? Sitter du där uppe, eller? Nej. Nej. Åh! Var det du som pratade kort eller? Åh, det här var bra gömställe då. YouTube, shit vad svårt det här var alltså. Man kan nog titta på och tänka shit vad han är dålig nu alltså. Men alltså det är fan skitsvårt. Allihopa svinbra gömställe. Jaha, ja, har de det? Ja, faktiskt. Tänk om att jag simmar under saker i botten. Jag vet, men det känns som att jag har tittat överallt med vatten. Nej. Åh, jävlar. Ni får nog ge lite ledtrådar nu, för nu har vi fan suttit där i 30 minuter och det är fan många kvar. Jag har ingen aning om var fan jag ska titta. Nu är det nära. Nu. Oj. Så gjorde jag samma igen. Vissa är så här någonstans. Vad satt du, Erik? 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 Ja, det är jättebra gömställe. Erik, vad satt du här någonstans eller? Här. Erik, var fan satt du? Sjukställe. Jag satt, vet du det? Under, du kommer dit genom att hoppa ner i fängelse. Vattnet. Ja, eller fängelsecell. Här! Jag säger fängelsecell också. Här, eller vadå? Ja, typ där. Det där är ju sjukt i så fall. Visst lever du alltså? Jajamän. Fy fan. Visse, vadå att du är här? Det känns som att du är där, men du är inte där. Visse, är det höger eller vänster? Jag är vänster, tror jag. Vänster? Där har inte ens jag vatt. Ja, jag har inte ens vatt inne. Kunde man gå in där? Ja, nej. På sidan. Höger. Och där. Där, under dig. Där, bakom lådorna. In där. Nej, upp. Där. Oh. Han som har byggt detta, han är fett sneaky. Nej, men alltså de sista. Okej, jag ger dig 2 minuter sen. Vi har nog fan ta den där fuskfisken. Alltså, för jag vet inte fan. Ledtråd där första. Ja. Fängelsecell säger en. Explikt, Limpandi, Margareta. Ledtråd där. Hallå, jag är nära mitten. Ja, du är det. Alltså jäklar, jag trodde inte det skulle vara så här svårt. Fatta, om inte det funnits de här hjälpgrejerna, då hade jag aldrig hittat någon, alltså. Ja, alltså, hörboll, ja, det är du som säger hörboll och hörsäck, okej? Okay? Vad säger Explikta? Nära mitten. Jag vet inte vem det är. Limpandi, då? Alltså, buske typ inomhus eller jävla. Aha. Alltså, vi, YouTube, den här är väl svår. Vi får nog använda fiskjävlen, alltså, så får vi... Så får vi rata de jävlarna. Ja, ni får kommentera fiskjävel. Jag vill ju inte använda den. Okej, vi ska se vilka som har bäst ställa nu. Den som blir hittat sist när jag vann detta fisken är ju fan den som är ledare alltså. Okej, nu jävlar. Nu kör vi den. Oh.
Nej, nej. Nej, oj. Var fan sitter du? Din jävel. Vad fan? Vänta, vad? Milde Mac. Wow, man kunde gå ner där. Sheesh. Alltså det där stället är ju så sjukt alltså. Tre stycken. Vi ska kolla nu vem som har det bästa gömstället YouTube. Vi ska kolla nu. Oh. Va? Vad fan sitter du där, jävel? Det där är bra jobbat. Åh jävlar, okej. Okay. Vi har en fyra kvar här nu. Ja, det var ju till där, sa de ju. Jag höll på att missa dig. Nej, att jag missade den är fan noob alltså. Margareta, det är bra. Det där var fan noobigt. Hur många är det kvar? Det är fyra personer kvar nu YouTube. Det här, den här hide and seeken var nice. Vill ni spela denna hide and seeken med era polare nu? Streamen eller YouTube, så finns det en länk där uppe. Vad är ni? Okej, här. Nu YouTube. Åh! Vad fan? Kan man hoppa ner här eller? Kan man hoppa ner där eller? Är det bara tre personer? Hej! Hallå! Hur fan kom du dit? Är det du, Lin? Nej, det är jag. Hur fan kom du dit? Ja, hur kommer jag dit? Jag kommer döda dig, det är bara att berätta. Fängelsen. Ja, vad fan är den då? Jag har varit där innan. Är det denna eller? Det lilla hålet som loppar ner. Här? Ja, det minns inte jag, fan. All right, vi dödar han. Nej. Det är Tandlös eller Limpandy som går hem som vinnare på den här första unika hide and seeken. Jag kände på mig att någon var här. Jag kände på mig det. I botten av mitt rumphål. Vad fan är han? Vad fan sitter du i jävel? Parkour! Det där är Limpandy, eller? Nej! Limpandy vinner! Limpandy! Grattis! YouTube! Ja. Kommentera Limpandy kung. Jimmy Letro och Limpandy. Du är nära, eller du var typ nära. Satt du är där? I det här rummet? Ja. Din jävla trucker! YouTube, kommentera vad ni tyckte. Shit, vad svårt att Limpandy vann också. Kolla in henne på Twitch. Ja. Kommentera ful mössa. Kommentera vad du tyckte om kartan. Alltså shit, vad sjukt. Prenumerera, ta på ringklockan. Jag hoppas ni gillade videon. Jag hoppas ni får se fler feta hide and seek videos. Där Noel Gaming har gjort kartan. Han var tvärfett alltså. Bra. Shit, vad sjukt.